men jag är väldigt nyfiken på att se min egen reaktion på det hela. Jag kan njöka i hoden av vi gick ifrån där vi bor och hit. Pariskollan studio, koutu tuotta. Autin kilas tavimus ruohas. Matti stäin äänemusa raamiovun saamia ruoha-artista. Ei sillä kuassakin teivällä. Ei jaktakin tietä mias ratta. Mutta me tiehti lää, ahtaa levassi aura. Tappeli studio, oktatainkin puoremusprodusentan ruohas. Ja hunna Nike. Sähtää tolle lohka, että älli säättelään. Joo. No, että älli fall muistel, millä ei mehtää. Vi får se hur det här kommer gå. Det känns ganska spännande. Jag brukar inte slänga mig ut i riktigt såna här sammanhang. Med helt främmande musiker. Jag vet inte riktigt vad jag kan vänta, men jag är väldigt nyfiken på att se min egen reaktion på det hela och träffa dem. Wow. Ganska stor kontrast från den där lilla mörka tunneln och komma ut i det här fantastiska landskapet. Nej, jag får klara alltså. Nej, ska vi ta varm lite upp? Ta en låt. Undrar om det är här jag ska in. Det är ett band som heter Ajagas. De har släppt 2 stycken album. De spelar oftast inför fullsatta lokaler. Spelar på den här Glastonbury-festivalen som är en av världens största festivaler, vilket är häftigt. Alltså namnet Anna von Hauswolf. Jag är lite av dansk gero. Där tappar man ett musikkäll lite och rämmer lite.
Ja, no kun mä oon kuullut tälle kohta mennä naistin. Tää peruosas. Ja, mun på måte säga att jag är en sån fan då. Rätt och sätt. The track of time. Jäklar, vilket coolt trumset. Låt marknads. Fyrkarna där. Ja. Anna, skriver du med andra idag? Eller skriver du bara själv? Jag skriver mestadels själv. Har gjort det här året. Så det här kommer bli en utmaning för mig. Då jag måste, helt plötsligt måste jag börja kompromissa. Jag är inte riktigt van vid det. Ja, det blir spännande det här. Ja. Mm. Var ska man börja liksom? Ja. Vi får bara säga vad som sker, tror jag. Jag har med sig lärarna bara nå och låg ihop med halk. Det är så ihop med. Eller bara mun päälle sillä vuoromustus on äälläkin hieman hommaa tätä takaa. Lukas kaikkia nyt. Vi jälkki folk. Alltså, personer kan ha sin egen melodi. Som beskriver dem som är sin. Som är deras melodi. Ja. Så i tidigare så var det så att alla i samfunnet vet att den där melodin, det är den personen. Så om man hör den melodin så får man ansiktet till personen med en gång. De hör ihop. Kan man jojka till en plats eller till, ja, en, till en situation? Ja, man jojkar dyr, man jojkar... Hur låter den här platsen i här kväll? Den här platsen har säkert massor jojka, men jag har aldrig hört den. Okej. Okay. Men hade jag blivit mer känt med den platsen så ville jag kunna kanske klara. Om ni lyssnar då, finns det någon jojk till den här platsen ikväll, här och nu? Det kanske får mycket... Jag fick en jojk i hoden och... Vi gick ifrån där vi bor och hit. Men det är bara på sista stadien. Men nej, du kan ju höra den. Ja, men det är så kul. Jättefin. Kan vi inte testa att göra någonting på det? Bara få i 5 minuter. Är det okej? Okej. Okay? Samma puls med dig som är här. Nu ska jag bara sätta på en mic och bara spela in det för att komma ihåg. Ni kan ju bara... Man spelar in hela tiden för att jag improviserar och jag kan inte glömma det. Jag måste lära mig slingan. Du kan inte följa mina toner. Du kan ta dina egna toner. Ja, det var något sånt där. Ja. Det kan vara kul om du också kommer iväg liksom, på något sätt. Men det får vi försöka hitta. Liksom. Jag känner att du skulle kunna ta ännu mer plats. Ja. Mm. Jag kan prova att komma på mig då. Hon är väl gavna. Majt är det så. Jag har varit här. Jag är pressa. Tappa. De har hittat en grund som jag tror blir jättebra. Däremot så har ju Lavra inte kommit in i matchen. Jag tror att de måste jobba ganska hårt på att få in alla sångare. Kanske du tar sången en av dina samma. Jag har inte förberett någon sång. Nu? Ja, då får ni en också.
Det är något här som ändrats och jag tror jag vet vad det är. Jättebra, fantastiskt bra. Kolla samsa musiikka ja vuoki laulu tehe. Chua ja hita on apas nuoden ja lumen ära läkki, kun tuossa huomaimin. Nää, en tuu tre. Hit och skriva en låt på kommando, det är fantastiskt svårt. Det gäller för dem att hitta varandra på väldigt kort tid. Musikaliska allihopa och har en sån livsglädje som smittar av sig. Det är ju varma människor. Det här köttet smakar ju helt annorlunda än det som jag vet, igår det var torrt. Det var inte rökt. Det här är bara rökt. Det var så rökt. Vi lyssnar på varandra och väntar in och låter saker och ting ta lite tid. Så att, nej men det känns avslappnat och skönt. Ja. Nej, jag träffade Laura eller första gången när jag var 13 år. Men då snackade inte vi så massa. Vi bara satt och jöka. Mm. Många nätter i en labo. Så ni har alltså jojkat upp så himla länge? Mm. Nej, jag är inte alls med hektor i kollegen. Jag har några bort. Det är så en hype. Det är samma bär stå mig. Det går i munnen nu. Det är också i mål knä shoppet.
på de här ska dikta. Hon är på bergskin, det är så att det är inte så applådigt. Men din pappa, han är jojkare? Ja. Mm. Det första minne jag har, det är när jag var liten och vår pappa jobbade i en sån jobb där de hade mycket möte och skulle resa och sånt. Så vi, jag savnade han väldigt mycket. Så då jojkade jag han. Så det är den första jag husker att jag har jojkat. Då, jag vet inte hur gammal jag var, 3 kanske. Mm. De är väldigt så personliga i sin musik. Och det är jag också. Och det, de skriver deras livshistoria genom musiken. Och det gör jag också. Måste ju du komma på också. Ja. Med någonting. Men du hade en idé, eller? Nej, det bara som... Mm. Det blev liksom aldrig en idé av det. Mm. Och om man kör några vänder så här... Kan ni sjunga det bara två? Jag tycker lite synd om Lavra för att han har fått en klassisk skrivkramp. Jag hoppas att knutarna löser upp sig snart så att han kommer in i matchen. Låten behöver det. Ska jag bara pröva att chamma lite på denna låta? Så att du chamma dig in. Ja. När man döpsen var äk. Man diften och intryck kommer på. Diften är ju så laddat. Sista. När de bara går bort. Jag är nog effektiv. Hela de här lika lapp. Är det okej att jag börjar för att det är lite vanskeligt att ha takta mina när de spelar? Ja, men du börjar så. För att, ja. Det är fint. Jag måste göra det för jag klarar inte att följa det där. Slutten att det är bara stämma, ingen instrument. Ja, just det. Ska vi bara köra eller? Ja, det kommer bli jättebra. Mm. Verkligen jättebra. Mm. Tycker jag i alla fall. Men det tycker inte ni. Men vi kanske ska avsluta nu då. Mm. Det är ju dags att gå och lägga sig, känner jag. Mm. Ja, divigt. Gå och lägga sig. Jag ska göra lite text. Lite text så. Hon är kring gärsligt själv och sa han inte det som vad jag har sagt det. Hon är det väl med mig lär man blir lärde hemma inte gav vi då. Och bara gär. Nej,
det skein hittin att det målade man. Men då många av var spänt att det mytes skött. Sova gott, har du drömt styggt? Eller drömt fint? Jag har sovit jättegott och drömt fint. Mm. Det är bra tanke. Och jag vet att Laura satt och tog upp sin idé på telefonen sin. Så det blir artigt att höra. Just i näs jag tappar jag älgtåd för att det är min middagsbåt. Jag är lilla min idé och lyssnar tjav. Det må älgge musikalsk tappetåd. Okej. Okay. Tala tjabu la mi motomo. Oj, hur fint det var. Helt magiskt. Mm. Nu är det ju verkligen kniven på strupen för att vi måste bli klara inom några timmar. Ja, då dricker jag upp kaffet och börjar jobba. Och du slutar stressa sånt. Du tid är pengar. Vet du vilka jag förlorar på det här? Sitta på den här trappen. Det är så fint där. Det är osmö. Egentligen kommer det ju där. Det instrumentala är efter den. Ja, men ska inte du vänta med din jojk? Okej. Ja. Just nu sitter det mycket här inne. Men man måste få ut det fysiskt. Så det är det vi håller på att arbeta på nu. Ja, det känns mycket bättre. Måste bättre. Mm. Bara, vi måste bara hitta en... Ja. En bra, för att fortfarande är det svårt att sjunga på samiska och spela piano samtidigt alltså. Hallå, ska jag inte finna? Jo. Ja, nu ska vi alltså spela in låten och vi ska göra det på ett klassiskt enkelt sätt. Låten ska sättas live. Väldigt dynamiskt och fint kommer det bli. Vi tar 2, 3. 2, 3. Tycker jag. Här kommer du. Varsågoda.
du har mig nu. Du har mig nu. Insatte da noite que te damos e a luz e será. Det var det här som jag hoppades på, faktiskt. Så det är en avslutning, men det kunde ha varit en begynnelse på något väldigt bra. Jag har låtit mig hon bitchen, eller röft med en annan har låtit. Det är lite som hon får mig inte ens dagat eller så. Jag är nog av ett minut bara gå den här vägen. Vad har vi? Magiskt och samtidigt tragiskt. Bra, ska vi börja spela in den? Okej. Lyssna. Vi lyssnar. Yeah.